Vad hade du för tankar nu? Hade du taktiken klar? Ja, helt klar. Jag var tvungen att svara upp allt från början för att jag ville inte inveckla mig i någon duell, va? På närstridsduell med någon fransman. Jag tycker att han ser rätt närgången ut här nu. Ja, det var väl taktiken att ge mig en riktig törnare från början. För han ingick ju det här Boas-stallet. Men det gick schysst tillväga, vad ja, man kan absolut, säga. Absolut. Men inga som helst bekymmer att hålla ledningen genom första sväng. Tempot här är jättehögt. Nej, men det var rätt högt, va? Jag vill ju köra så sakta som möjligt. Här då, in i sista svängen. Hur har det varit under vägen? Nej, det har varit bekvämt och fint. Men här gick det fort. Jag tror jag hade 12 drygt sista 800. 11,5 sista 5. Och här åker bomullen. Ja, jag tänkte för säkerhets skull. Och det är den bästa fransmannen som kommer upp och försöker gå i närkamp. Ja, jag sitter som ni ser helt still hela tiden och tittar på han. Det gör inte han. Nej, jag tyckte han höll på att klyva hästen, va. På slutet där så satt jag och tittade på honom. Jag pratade sina mål så att det räcker nog inte det där. Så. Han kom till en halv längd, va, men jag tyckte det var ingen fara. Mållinjen kommer, det är Ina är som vanligt fantastiskt. Ja, helt fantastiskt. Med den hårda banan och allting så gör hon precis det hon ska göra. Och han gratulerar med sportsligt den franska kusken. Nu får jag ha romarna fått se. Hur...